Så, välkomna allihopa. Nu ska vi börja seminariet Svensk gruvindustri, tillräcklig konkurrens och attraktionskraft. Och vi kommer börja med vår första talare, Tobias Persson. Tillväxtanalys, välkommen. Tack så mycket. Jag är framförallt inbjuden här och tack så mycket för inbjudan. Det är väldigt trevligt att stå i den här gruppen av människor. Det är så att vi fick ett regeringsuppdrag för lite drygt ett år sedan om att titta på svenska gruvnäringens attraktivitet i ett internationellt perspektiv. Och det är mycket det som jag kommer redovisa här idag. Den här tiden under de senaste åren har vi kommit mer och mer in på gruvfrågor för den här myndigheten, och det är bland annat attraktivitetsfrågan och sen är det miljötillståndsfrågor som vi tittar på i fjol och redovisar. Så där är ju liksom för tillväxtanalys, jag är ingen gruvexpert, vi kan börja där, men vi tittar väldigt mycket på bland annat naturresursfrågor, så vi tittar mycket på cirkulär bioekonomifrågor och gruvnäringen och basindustrifrågor med omställning till klimatneutralitet och annat. Och hur man ändå kan förena de här med olika politiska strategierna. Kommer då till gruvnäringen, så är ju det här en väldigt central för den svenska samhället och ekonomin. Och det finns ett otal industrier, universitet och myndigheter också som är direkt eller indirekt berörda av gruvnäringen. Flera gruvbolag, men är även underleverantör med teknik till de här företagarna. Precis som konsumenter av det material man tar fram. Om man ser till den direkta inverkan på BNP, så är den ungefär 1,3%. Däremot om man tar med den indirekta effekterna, så kan den här ungefär bli 3 gånger som hög. Så det är en rätt stor del av svenskt förädlingsvärde som faktiskt kommer och härstammar från gruvbrytning i Sverige. Och den här rapporten är då, som jag kommer presentera, den levererades till Regeringskansliet i förra sommaren faktiskt. Så den är lite, men fortfarande håller analysen långt och mycket. Det finns några delar som man skulle kunna lägga till några meningar i den här rapporten, men i stort så håller den. Den del som huvuddelen då var ju att titta på Sveriges attraktivitet som gruvland. Och det kan man ju säga, och om man ska jämföra med andra länder, så är det rätt vanligt man jämför den fysiska potentialen, infrastruktur och ramverk. Och den fysiska potentialen, det kan ju röra sig om fyndighetsstorlek, komplexitet i metallurgin och kvaliteten på den produkt. Hur mycket måste man rena produkter för att man ska kunna sälja på marknaden efteråt? Och därmed bestämma värdet. Sen har vi infrastruktur, det vill säga olika insatsfaktorer. Bland annat vägar, järnvägar, energi, arbetskraft, tillgång och lönenivåer här. Och sen ramverk, där vi tittar då på stabilitet i skatter och avgifter, tydlig och tillförlitlig tillståndsprocess och trovärdiga överenskommelser med lokalbefolkningen bland annat. Och ser man till de svenska förhållanden här, så kunde vi i den här rapporten konstatera att Sverige står sig på de mineral eller metaller vi tittar på, järn, zink, silver och sällsynta jordartsmetaller i den här rapporten. Åtminstone de här, så står sig faktiskt den svenska attraktiviteten högt jämfört med andra regioner i världen.
Vi har väl en liten etta som går lite snäppet över Sverige, och det är västra Australien, där man ser att det finns en bättre förutsättningar på flera av de här underindikatorerna. Men Sverige och Finland ligger väldigt jämnt. Irland och Ontario, vi delar upp Kanada eftersom det skiljer mellan provinserna. Där har man ju provinslagstiftning också som påverkar hur attraktivt det är i olika regioner. Och även de geologiska infrastrukturförutsättningarna skiljer sig också väldigt mycket i Kanada. Så Ontario där. Så tittar vi också på Nunavut i Kanada, också en annan provins. Så den kom längre ner, och det är delvis då, för där har man inget elnät uppkopplat. Du har väldigt stor potential, men du har svårt med energitillförseln till det här området. Och där hamnar också Brasilien. Och Brasilien har ju goda fyndigheter, men ramverket, det politiska, är rätt instabilt. Och de här faktorerna gör ju att man tittar på fysisk potential, så håller sig Sverige gott på den här. Vi har en bra infrastruktur. Vi har relativt många andra länder då, väl låga energikostnader. Och vi har en arbetskraft som faktiskt ganska snarlikt andra regioner är inte så jättemycket dyrare i alla fall, eller är rätt konkurrenskraftig. Det finns en varningstecken här dock för arbetskraft, och det är ju de pensionsavgångarna som kommer framför oss. Hur det kommer drabba näringen och hur universitet faktiskt kan försörja industrin med arbetskraft. Och när man gäller ramverket så är det hyfsat bra. Man vet ungefär vad som gäller. Däremot så har det ju skett de här osäkerheterna som dykt upp efter de senaste året egentligen. Så har det skapat lite oreda i och med när man ska fatta beslut i Natura 2000 frågor och så vidare. Som när de här ska hamna i processen och vad som gäller. Och det har ju skapat lite oro bland investerare och ökad risk därmed. För att faktiskt gå in och våga göra de här stora investeringarna så ofta rör sig om. Så bra för Sverige här. Men det finns ju fortfarande frågor som vi tittar lite djupare på i den här analysen, som också var ett fokus på uppdraget. Och det var den skattenivå, eftersom detta har varit en väldigt het fråga politiskt i Sverige. Att man tittar på gruvnäringen och jämför den med andra regioner, så kan man ju se att den effektiva skattenivån, det vill säga totala skatten som ett gruvföretag betalar i Sverige, ligger på ungefär 25%. Och det är ungefär samma nivå som i Finland, men den är ju ganska mycket lägre om man tittar på de här konkurrerande regionerna, Ontario, och västra Australien och Brasilien. Nu får vi dykt upp frågeställningen, men då borde man ju kunna höja det här i Sverige till samma nivå. Genom att höja då den så kallade mineralersättningsnivån, skatten. Och en viktig fråga var ju för oss här då, ja, men vad har det för konsekvenser? Vad innebär detta egentligen? Och gör en sån förändring? Man får in mer pengar till statskassan, men det finns ju också en baksida med det här. Och det kan man ju se på den här figuren som visar järnmalms, en utbudskurva egentligen för järnmalm. Där man ser då vad kostar det att bryta järnmalm i olika gruvor. Och vad är järnmalmspriset någonstans? Och kan man ju se här att de svenska gruvorna i Malmberget och Kiruna, de är inte direkt billiga. Ur ett internationellt perspektiv. Och särskilt inte när man har ett marknadspris på järnmalm som är på den nivå som vi ser i dagsläget. De tjänar väldigt mycket pengar när järnmalmspriset på den globala marknaden och Kina gick som tåget.
Då var ju järnmalmspriset betydligt högre och då gjorde de här gruvbolagen jättevinster. Men det är ju inte fallet med det här priset, utan då måste de ju liksom ha pengar, för det här ska ju, den här vinsten de gör ska ju de också kunna göra investeringar och effektivisera sina processer för att kunna överleva och även ha en bra verksamhet som även är bra för miljön. De behöver, och det behöver man ju pengar till. Så det här säger bilden att det finns inte ett utrymme för en höjd mineralersättning i Sverige. Det här, om man ska titta på koppar så blir historien lite annan. För där ligger den svenska Aitikgruvan betydligt längre ner i utbudskurvan. Så det finns det ett större utrymme. Sen vet jag själv att i den här bilden har vi inte med avskrivningarna som finns. Och det påverkar lite Aitikgruvan speciellt. Att den kanske rör sig lite i den här utbudskurvan åt det högra hållet. Så den visar att det, är lite, att det finns lite för stor potential. Men det också visar en sak som att det här är väldigt svårt om man verkligen ska göra det och bedöma konsekvenserna. Och att det kan vara små faktorer som faktiskt kan ha stor betydelse om man tar med allting. Men varför ska man då betala den här royaltyn? Och grunden till det, varför alla länder håller på med detta, är att man bryter en allmän ägd resurs som ägs av folket. Och att på något sätt borde allmänheten då få kunna ta del av den här vinsten. Speciellt då kanske lokalbefolkningen som bor i de här områdena. Men det gäller ju inte då den här vinsten som egentligen kommer från kapital och arbetskraft, utan det är ju faktiskt vinsten och att man särskiljer vad som kommer från naturresursen kontra det som kommer från annat som bolaget faktiskt stoppar in. Vilket också är betydande. Och det finns ju några saker som då staten behöver tänka på om man ska gå in och reglera det här och eventuellt höja den eller vad man ska göra med den. Och det är ju egentligen att det finns en avvägning mellan att ta olika nivåer mellan olika metaller. Järnmalm, koppar, så vi är ett exempel på. Men det är ju också hela skattesystemet väldigt komplext och väldigt tidskrävande. För då måste man ju ha liksom experter på statlig nivå också som vet vad den där nivån och priset utvecklas så man inte är precis att dö på en näring. Och även för potentiella investerare att förstå det svenska systemet. Sen har vi också ett gruvbolag i Sverige som har ett stort statligt ägande, vilket också gör att pengar hamnar ju i staten ändå. Och sen just det jag var inne på, att man bör också tillåta en rimlig avkastning för att kunna stimulera innovation och effektivisering och åtgärder som förbättrar för miljön. Sen finns det ju med dem, om man ser på de intäkterna detta skulle ge. Om man skulle ligga kvar på de som betalar mineralavgift idag så är det väldigt små intäkter staten får av det. Men om man skulle höja den här mineralersättningen för de här företagen till en betydligt högre nivå så blir det inte så mycket pengar till staten. Det rör sig om under 200 miljoner kronor. För att riskera en näring. Och det hänger på ihop med då att det inte är alla bolag eller alla gruvor som betalar den här mineralersättningen. Om man skulle ta med alla istället så skulle det bli större effekt. Men som det ser ut idag så är det inte så. Så det är också det här, vad tjänar staten på det eller samhället kontra vad blir kostnader för den här näringen och vad är det som går förlorad. Några av de slutsatser som vi drog i den här rapporten var att det skulle vara bra egentligen att vidga den här mineralstrategin som vi jobbat med i Sverige. Så att också innefatta fler aktörer av gruvklustret och därmed också skapa större förutsättning för helhetssyn.
Och det är lite på grund av att man ser att det blir ju allt mer viktigare för slutkunder att ha specialiserade materialbehov. Det blir mycket mer specifikt och det blir väldigt viktigt och centralt att få hela vägen från gruvkluster, från gruvnäringen och ända ut till slutkonsument att ha en förståelse för varandras, för behovet från de här företagen och förståelse hos gruvnäringen av de här behoven för att man ska kunna möta den här efterfrågan. Sen har vi att också då att analysera egentligen hur staten kan bidra till, för det finns ju parallellt som ligger på här också, det är den här klimatneutraliteten och den klimatstrategi som nu finns och klimatlag som finns i Sverige. Där man ska vara nettoutsläpp till 2045 i Sverige. Det kommer ju också påverka gruvnäringen. Och då är frågan egentligen hur staten kan vara med och forma en marknad av sådana produkter som är oerhört centralt. Vem vill köpa klimatneutralt stål? Idag ingen. Men om vi ska nå dit i Sverige så kommer man ju tvungen att skapa en sån marknad. Och hur kan staten egentligen vara med och skapa den marknaden? Och det ligger väl lite ihop med den sista punkten. På något sätt så behöver man ju någon form av basmaterialstrategi för att veta vart vill staten så att vi går hand i hand och mer långsiktigt den här frågan. För det stora problemet här är väl det här att hockheten och den lite svår navigering som man kanske hör från branschen uttala sig om det från de senaste åren. Att det är svårt att veta vad Sverige är på väg. Är vi på väg mot mer gruvor eller färre? Eller ska återvinning ta över? Eller är det bioekonomin som ska ta över alltihop? Och det behöver man liksom ha någon tydlig riktning så man vet vart Sverige är på väg. Och det är ju för hela innovationsstrategin egentligen, för alla de här materialen. Att man hamnar, även om man går till skogsfrågor så hör jag till sig samma moment på gruvorna. Och man ser ju att det här är ett utveckling som pågår. Där är liksom inte staten har tagit någon riktig långsiktig vision. Vart vill man egentligen? Sen hade vi ett förslag till som vi har fått i retur, vilket vi gjorde mig glad i alla fall och mina kollegor. Och det är att titta på hur man kan främja en utvecklad kluster runt mineral och metaller som man inte utvinner idag i Sverige. Det vill säga mineral och metaller som oftast då behövs i miljö och innovationsteknik. Som är på vägen i samhället. Det här bara visar lite vad vi håller på The World just nu på tillväxtanalys. Där vi tittar på till exempel värdekedja från grafit här i bilden. På engelska då kan jag få den här gången. För till exempel man ska göra en batterifabrik så vill man ha grafit. Och det finns grafitfyndigheter i Sverige. Men de bryts ju idag i Kina. Framförallt lite i Indien. Kanada och Brasilien finns också. Och lite i Europa också. Och sen går man i den här värdekedjan ner till man faktiskt ska göra själva anoden där man behöver ett batteri. Då försvinner den här verksamheten till Japan och Sydkorea och Kina. Jag träffar väldigt mycket Japan och Sydkorea. Och då är frågan, kan man få en del av en sån här värdekedja till Sverige? Och hur kan staten i så fall vara med och främja den utvecklingen om man skulle vilja ha en sån här värdekedja i Sverige. Och det får ni hålla i tåls till 19 oktober där vi levererar den här rapporten. Men vi har en delredovisning den 15 mars om vilka potentialen är för de här olika värdekedjorna och mineral och metaller i Sverige. Som vi kommer att leverera om några veckor. Tack så mycket Tobias. Vi har tid för två stycken frågor. Är det någon som har någon fråga? Här du var. Hej, Per Storm, Copperstone Resources. Vad var så att säga slutsatsen utav hela det här? Ni föreslog inte en
ökning av royalty som jag förstod. Men vad var liksom, vad var kortfattat, vad var slutsatsen av arbetet? Egentligen så kortfattat slutsatsen, höjd royalty kan få stora effekter på svensk gruvindustri, så man måste vara väldigt försiktig om man ska göra det. Sverige är ett ganska attraktivt jämfört med många andra länder fortfarande i gruvnäring. Det är också en slutsats. Samtidigt så finns det potential, möjligtvis på vissa områden, där Sverige faktiskt kan stärka sin konkurrenskraft. Och det är bland annat långsiktiga spelregler. Och sen finns det en sak som vi inte pratar så mycket om nu som jag är lite osäker på. Vi drog inte så mycket på det, men det är att många andra länder så kommer prospekteringen ofta från små bolag. Omkring 50% bland våra konkurrentländer. Och det sker inte alls i Sverige, utan det här domineras det av de två stora bolagen. Och det är liksom någonting om man ska bygga nya värdekedjor, hur det här egentligen spelar roll. Så det är också något sådär och man behöver tänka på för framtiden. Magnus Eriksson från avdelning 5 här. Alltså det här med royaltyn, för det finns ju, det är ju en konkurrenspåverkande skatt som också innebär att en stor del, eller den delen av ett lands fyndigheter som där produktionskostnaden understiger eller överstiger den här gränsen då blir steriliserad. Alltså man minskar landets råvarutillgångar helt enkelt. Mm. Men det finns ju alltså konkurrensneutrala skattevarianter som man har mycket till exempel i oljebranschen. Ja. Tittar ni någonting på dem? För den här royaltyn är ju en ganska grov och svårhanterbar. Den är lätthanterbar skatt, men ja, den är ju ingen, inte bra på något annat sätt. Nej, vi har tittat en del på sådana, men det finns ju sådana exempel på gruvnäringen från Australien också, där man egentligen gått snarare mot en vinstskatt. Men det har varit väldigt administrativt svårt jämfört med vad man faktiskt fått ut från systemet. Och det är väl liksom den farhågan att, ja, det är självklart det är ett sådant område man gärna kan titta vidare på om man verkligen vill gå åt det här hållet. Man faktiskt kan överväga den typen av andra styrmedel för att få ut mer av näringen. Och det kan ju också vara något som vi tittar på här också. Det behöver inte vara att det är form av en skatt heller, utan i många andra länder så jobbar man ju mer om att strukturera från också statens sida hur företagen kan gå in i samhället och vara med och hjälpa till. Det gjorde man ju förr i tiden i Sverige också väldigt mycket inom gruvnäringen, men det är någonting som har gått bort. Men man kan se en trend i många andra länder där man snarare kanske går mot motsats, att företagen går in mer och engagerar sig lokalt i den samhällsutvecklingen. Och det är också lite värt att kanske för att slippa betala mer till staten i avgifter så kan man göra mer när det passar, när det finns pengar också i bolag. Nej, så när Per-Erik Lindh, jag ska vara moderator så här, så att jag tänkte ändå passa på att ställa upp dig. Om man nu intar en första plats, vad är din analys? Varför blir det inte fler gruvor? Framförallt så är det, om man ser det där man investerar, så är det ju i andra länder så är det existerande bolag som investerar som har kapitalet för att gå in. Och det är inte tillräckligt lukrativt då i Sverige för svenska bolag. Och det är ett motstånd också för utländska bolag att gå in i ett annat land där man inte är aktiv. Och sen då också att de svenska gruvfyndighetspotentialen i ett globalt perspektiv är rätt små för de här stora giganterna som har pengarna. Så vi dödar oss ju inte på den arenan där man ser de här riktigt stora gruvbolagen som gör stora investeringar. Där är det inte Sverige. Det är inte vi intressant överhuvudtaget, utan vi är någon annanstans och då finns det inte lika. Då är det tuffare. Tack så mycket, Tobias. Och då välkomnar jag upp Margareta Groth, Vinnova. Tack så mycket. Och jag är på, låter det som. Eller glappar jag lite. Så. Och vad roligt att se dig igen. Vi såg sig i Trollhättan förra veckan, så att här dyker det upp liksom. Nej, kul. Och
mina bilder dyker upp där någonstans också. Jag tänkte säga så här att jag tar med mig några saker från Tobias presentation. Och är Sverige ett attraktivt gruvland? Ja, och en jätteviktig del i det är ju den forskning och utveckling som vi har i Sverige. Och det kommer jag att prata lite om. Är det så att vi liksom varierar i ljud eller vad som det låter för mig? Ja, vad fint. Svensk gruvindustri och har vi en tillräcklig konkurrens- och attraktionskraft. Och även Vinnova fick ett uppdrag att titta på delar av det här. Båda våra uppdrag kom ju i mineralstrategin. Och vi tyckte det var jätteroligt och har jobbat med det. Inte jättemycket tillsammans, även om vi försöker göra det mer nu genom lite personunioner och så. Jag heter Margareta Groth. Jag är enhetschef för industriell utveckling på Vinnova. Och där jag också jobbar med bland annat skogsråvara och sådär. Så jag är inga ämnesbias utan jag gillar all basindustri. Så det är roligt. Och för de som... Jag sitter också i SGU:s gruvnäringsråd. Så kanske ses där någon gång i vissa sammanhang med några utav er. Så det här var det regeringsuppdraget som vi fick. Och det jag har gjort här det är att feta namnen på de personerna som faktiskt har gjort uppdraget, som har gjort allt bra som står i den här rapporten. Själv har jag lite mer korrekturläst, men så är det ibland. Som av en händelse så har vi precis layoutat och redigerat och fått till den här rapporten nu. Så att den ligger som en publikation på vår webb och där testar vi också lite nya sätt med så här e-publikationer så det ska vara lätt att läsa digitalt. Och så har vi frångått att trycka det på papper. Jag vet inte längre. Om man behöver så får man printa ut själv. Vi redovisade också vårt uppdrag i juni. Och för de som har varit på Näringsdepartementets uppföljningsmöten om mineralstrategin så ber jag om ursäkt för här är några likadana bilder. Så man får bilderna sen så precis som på Tobias presentation så är det bara att klicka så finns rapporten där. Vad gjorde vi då? Jo, vi skulle kartlägga styrkor och behov framöver inom gruv- och mineralforskning. Och vad såg vi då? Ja, vi är ganska bra på samverkan. Inom vissa områden har vi riktigt bra spetskompetens. Malmgeologi och prospektering är sådana områden som nämns som riktigt starka. Och automation och digitalisering är ju något som verkligen kommer och vi var med några europeiska kollegor i LKAB:s Kiruna gruva här för 2 år sedan, 3 år sedan. Då man var djupt imponerad av just den digitala miljö som finns runt omkring allt det här och den automation som finns. Vad säger branschen då när det gäller behov framöver? Ja, långsiktighet och uthållighet och det är precis som tillväxtanalysrapport visar att ja, men klara spelregler i en sån bransch där man har så stora investeringar och man behöver ganska lång tid på sig att få saker och ting att faktiskt rulla igång. En annan sak när det gäller forskning inom området så pekar man särskilt på att men det behövs ledarkompetens för samverkansprojekt. För här har vi tittat särskilt mycket på forskning i samverkan mellan akademi och industri. Och vi har personer i Sverige som är duktiga på att leda den här sortens projekt, som är duktiga på samverkan mellan. Men vi skulle kunna ha ännu fler. Och för att vara framgångsrika i EU-projekt till exempel så behöver den sortens kompetens också. De här raderna skrevs innan det landade ett jättestort projekt till med svensk koordination där bland annat att transport går med. Hör vi mer om det sen idag? Nej. Föreslår att ni pratar med Mikael efteråt och hör om det. Jättespännande, stort projekt och ett stort erkännande till Sverige. Det är naturligtvis europeiska partner med. Men det är många svenska aktörer. Vad vi också kan se behövs framöver och här kommer det särskilt utpekas till oss att titta lite på nya områden. Som kanske urban mining, substitution av kritiska material och så. Den disciplin och ämnessamverkan som krävs för att vi ska komma dit är något som vi skulle behöva mer av. Och där har vi från Vinnovas sida sett att vi har försökt ha sådana program och utlysningar
sedan 2011 då vi gick med i ett stort europeiskt projekt som heter Eramin, som är forskningsfinansiärer som jobbar tillsammans. Där vi då försökte ha den sortens projekt, men det kommer väldigt lite in av sådana förslag. Så att här är något som vi kan bli bättre på, som jag tror kan bli en intressant nisch. Det är just de här nya områdena där det här blir lite svårare än det vi är vana vid. Det här var målen för vår kartläggning. Styrkor och utmaningar. Men vi fick också ett väldigt tydligt uppdrag att föreslå hur kan samverkansformer mellan forskningsaktörer inom området stärkas. Så det var en jättetydlig del. Och när vi pratar om forskningsaktörer inom det här området i Sverige så finns det över hela landet. Det finns en ganska stor tyngdpunkt i norra Sverige, men det finns på andra ställen också. Sen mineralstrategin ändå skrevs och togs fram så har det hänt väldigt mycket när det gäller forskningssamverkan. Och bland annat så finns det numera det strategiska innovationsprogrammet STRIM, som vi kanske hör mer om senare idag. Eller så pratar man med Charlotte i efteråt. Där vi faktiskt försöker få ihop på ett helt nationellt program där alla som kan och bör bidra är med. Så att där känner jag att det ändå har rört sig ganska mycket sedan mineralstrategin kom då. För nu omsätter ni och liksom verkligen har stor aktivitet och syns inom området. Så här gjorde vi. Väldigt ovant för Vinnova ska jag säga. Så vårt uppdrag kom att det också ska göras en bibliometrisk utvärdering och den skulle göras av Vetenskapsrådet. Vi jobbar väldigt ofta med Vetenskapsrådet men inte alltid på det sättet att de ska rapportera till oss. Det var en ganska ovan situation. De är betydligt större än vad vi är. Men det gjordes. Så de gjorde en del i det här. Vi kompletterade det med lite bibliometristudier från KTH, grupper som vi jobbar med där. Vi var lite osäkra på vad den här bibliometrin skulle kunna ge. Därför att bibliometri och titta på forskningspublicering och så är ju något som i sin natur släpar efter. Först gör man sin forskning och kanske i samverkan med företag. Så skriver man och publicerar. Och så ska det liksom hamna i olika tidskrifter och så ska andra läsa dem. Emellanåt så handlar det om år här emellan. Det vi också gjorde i samband med mineralstrategin och andra aktiviteter så har det kommit väldigt mycket rapporter och liksom gruvbranschen har varit ett litet fenomen de senaste åren. Så det fanns mycket att sätta sig in i. Och så hade vi lite workshops med referensgrupper där några utav er också var med. Vi hade tur att sända någon som har jobbat i Bryssel med gruvfrågor. Han är här idag. Han fick hjälp oss att titta på historik och trender. För även om några av oss börjar ha lite gråa hår så har vi ännu inte varit med så länge som Göran Bäckblom har varit. Så att han hjälpte oss att sätta ihop det. Vi har själva också tittat på de finansieringsbilder som finns. Hur mycket satsar Vinnova inom området? Hur mycket satsar andra forskningsfinansiärer? Det här är också ett lite trubbigt instrument, men det är, vi har en hyfsad bild i alla fall. Sen har vi också gjort, ni vet om man ska in i skinnet och höra, men vad är det som verkligen behövs? Så har vi gjort ett antal djupintervjuer för att få höra, men vad tycker ni verkligen? Och så lite enkäter och så här. Där jag tror att hyfsat många av er har varit med i enkätstudierna till exempel. Det blev rapport till regeringen och till näringsdepartementet. Ganska grov bild, men det här var en som man kunde enas om i referensgruppen. Och även här så dyker det upp med attraktivitet, med återvinning, med liksom de här frågorna som man behöver vara med. Och som någonstans är, när man rör sig utanför Sveriges gränser i Europa inom de här områdena, så finns det en bild av att vi är fantastiskt bra på det här. Och jag tycker att det är jätteroligt att emellanåt också kunna bekräfta den bilden. Och slå sig på bröstet lite och säga, men Sverige är ännu mer rätt. Det är jätteroligt. Om man kollar lite på styrkor då, som vi såg, jag sammanfattar ganska snabbt här. Men generellt brukar man ju säga att i Sverige så är vi väldigt bra på samverkan mellan forskning och akademi. Och det här området är ju inget undantag. Vi har en del spetskompetens.
vi har en del områden som är bra men skulle kunna bli ännu mycket bättre. Det betyder inte att de är dåliga nu. De är riktigt bra. Men det är ett litet steg för att vara världsledande. Vi är också jättebra på automation och digitalisering. Men bara sedan vi skrev den här rapporten så har till exempel vi på Vinnova fått ett antal regeringsuppdrag om digitalisering av industrin. Vi har en ny industrialiseringsstrategin som nu heter Smart Industri som också handlar väldigt mycket om digitalisering, automation, robotik och så. Vi ser det som viktiga områden. När man då pratar om utmaningar och man pratar om den respons som vi får från branschen när det gäller utmaningar så är det ju framförallt konjunktursvängningar och cykliska förhållanden och syntes inte minst på din bild Tobias med priserna. Hur hanterar man 3-4-5-åriga forskningsprojekt när malmpriserna går så här? När det går bra så har man pengar, man har antagligen inte tid. Och när det går dåligt så skulle man kanske vilja jobba mer och lägga ner mer tid, men det finns inte pengar till det. Så någonstans skulle jag tycka att det var jättebra om det bara gick lagom bra för alla, men nej, det tror jag inte på. En del utmaningar är också det som handlar om resurseffektivisering och det är ett ord som jag tror vi kommer att se mycket, mycket mer. Näst efter digitalisering så kommer resurseffektivisering tror jag på alla sådana här trendande saker. Det behöver vi titta mer på. Det är ju alltid en helhetsfråga, en holistisk fråga och inte suboptimering i olika processer även om man kanske jobbar där också. Vissa ämnesområden, djupprospektering är ett intressant område i Sverige. Vi har en del kollegor runt om i världen som också jobbar med det, men alla gör ju inte det. Så viss sån teknikutveckling är ändå en utmaning som vi behöver ta oss an. Test- och demoanläggningar är något som ofta nämns. Numera har vi en sån pilotförsök finansierat av Vinnova där Boliden och Ericsson tittar på olika 5G-tekniker till exempel. Sen så kommer det ändå mycket på utmaningssidan om det här samsyn vid samverkan. Vi på den här sidan av staketet har vissa utmaningar och vissa behov och vissa drivkrafter. Och vi som finns här borta har lite andra. En del av poängen är ju att emellanåt känna till dem och också ha respekt för hur det kan fungera. Därför så är det särskilt positivt med de personer i branschen som är gränsgångarna mellan akademi och industri och mellan olika företag så att vi får den här helhetssynen. Det är jättespännande. Kompetensbrist är något som varenda företag som jag träffar hela tiden säger det är en av våra allra största utmaningar. Det är ett område som man särskilt har identifierat i smart industristrategin och där det finns olika uppdrag till olika myndigheter. När vi tittar på det här så tittar vi kanske då på mer avancerad kompetens med forskarutbildning. Men också civilingenjörer och alla som finns i systemet som behöver finnas runt omkring. Jurister med den här kompetensen till exempel pekar man också på. Sen, och det är ju ingen nyhet för er som är här idag, men branschens image. Och vet inte hur mycket det smittar av sig på forskningen, men ibland så gör det ju det också. Och här tror jag att det är väldigt många av oss som bor i Sverige som inte riktigt vet vad vår basindustri åstadkommer i kraft, i BNP och omsättning och framförallt i exportvärde. Samma sak med Per, vad du alltid tar exempel med en iPhone. Liksom. Hur kan vi göra den här om vi inte har tillgång till jungfruliga resurser? Och det är väldigt viktigt och jag tror att det vi ändå berättar att jo, runt omkring oss finns det mycket material som behöver komma från någonstans. När det gäller internationell uppkoppling och samverkan så är det något som vi är hyfsat bra på. Men vi skulle kunna vara det ännu mer. I vissa europeiska sammanhang så ser vi att vi ändå har igen att man i hela Europa betraktar Sverige som ett både stort och kunnigt gruvland och som är öppna för att samarbeta. Och det kan vi absolut fortsätta att bygga på det. Bilden här är då just europeiska kollegor från andra finansierande myndigheter på besök i Kiruna då för några år sedan. De tyckte det var så fint. Så sammanfattning. Stor
Vad sa ni? Storbritannien har en lång tradition av samverkansforskning. Och det finns ett ömsesidigt beroende och en förståelse för potential och behov. Hyfsat bra på resultat är vi ju faktiskt. Det tycker jag. Det ser vi liksom manifestera sig. Men en konkurrens om resurser just när det gäller forskning och utveckling. Och så något som har lyfts upp att den här bristen på avslut när akademi och industri jobbar ihop. Emellanåt, och det här säger jag med kärlek till alla forskare som sitter i rummet, så känner man att ja, men nu är vi färdiga med det här projektet. Nu ska jag in i nästa eller jag ska hitta finansiering till den doktoranden som jag har. Och så. Medan industripartnerna känner att det är nu det börjar. Det är nu vi ska omsätta det i verklighet hos oss. Det avslutet kan man jobba mer på så att vi får mer effekt helt enkelt. Och när man då ser behoven här så just den kompetensen att leda den här sortens satsningar och liksom få det att gå i mål om jag kallar det för det. Det är något som man efterfrågar så att ännu fler ska ha det för att det här är en trång sektor just nu. Och detsamma gäller EU-projektledning om jag uttrycker mig så. Och där kan jag bara önska att om det finns ett behov av att lära sig mer om just det. Ta hjälp av oss på Vinnova, vi som har ett ansvar för kopplingarna till EUs forskningsprogram H2020. Vi kör utbildningar, vi kör information, det finns mycket bra hjälp hos oss. Och framförallt när det gäller de här svåra sakerna som legal and financial frågor. Så då har vi sån tur att den person som har hand om råmaterial och legal och financial, det är samma person. Så att hon är väldigt kunnig på båda och vet hur det ser ut på EU-sidan. Så prata gärna med mig om ni vill ha kontakt med henne. Och sen någonstans i det här, lite jag pratar ibland även i tillverkningsindustrin, ja, men vi som älskar liksom, tillverkning, vi är här och tycker att det är jätteviktigt. Att vi förstår inte alla andra det. Och ibland blir det ju så i en mindre bransch också att ja, men, så, alla andra borde ju fatta att de ska jobba med oss. Liksom. Det är inte säkert. Man får sträcka ut handen och säga hej, vi på LKAB eller Boliden eller på LTU tycker att det vore jätteroligt att jobba med i Linköping som jobbar med urban mining. Så. Åtminstone ha koll på att andra finns. Sen när det gäller då den här utmaningen som handlar om långsiktighet och uthållighet. Det vi gör just nu, förut har det ju funnits branschprogram inom gruvindustrin. Några av er var engagerade då. Numera säger vi att det är ett strategiskt innovationsprogram med lite bredare sikt. Men vår ambition där är att vara verkligen långsiktig och verkligen uthållig. Vi satsar på en programtid på åtminstone 10-12 år. Givet att det funkar bra när man utvärderas och så. Och då är det ju så bra programledning och programchef på Strim just nu så att det gick alldeles utmärkt på utvärderingen. Och jag ser inte något annat än att det kommer att fortsätta framöver. Ja, både Per och Charlotte säger. Jättebra. Sen kommer ju den här lilla klon då på slutet. Kan Vinnova föreslå lite, vad ska man göra då för att förbättra det här? Men det är ganska bra, men liksom, vi vill ju vara elit. Stefan Löfven har sagt idag tydligen att vi kan inte vara billigast, vi måste vara bäst. Och den gillar jag. I vårt förslag till regeringen så sa vi en fortsatt och förstärkt satsning på strategiska innovationsprogram och i det här fallet då särskilt Strim, men det finns andra näraliggande. Där vi ser ändå i de undersökningar vi gjorde att man önskar att det fanns en nationell forskarskola. Och det här är ju då förra sommarens bilder så att jag vet att det är andra saker här. Just de här ledarskapsfrågorna i komplexa projekt. Där vet jag inte om vi är ännu, men det kanske kommer. Och så incitament för att få den här samverkan att fungera mellan olika discipliner och så. Och att man också behöver hitta de här nyare områdena. Hur man då jobbar till exempel med det som kallas för urban mining. Som kanske heter något annat om ett eller två år. Jag tror inte det har satt sig riktigt. Men också att det finns, att man önskar ett incitament för mobilitet mellan olika aktörer i systemet.
Och det tror jag bara är bra och hjälper oss. Och jag ser mer och mer av det. Så det är kul. Sen också, vårt uppdrag här var ju att titta på hela området gruv- och mineralforskning. Och en viktig del som vi ser och som vi hör från alla som vi har pratat med, det är att man också väldigt gärna vill se en förstärkt satsning på grundforskning. Det är inte direkt inom Vinnovas uppdrag, men vi ser att det gynnar det som vi arbetar med. Så vi tyckte att det var väldigt bra och ville ha med det i vårt förslag så att det stimulerar just den här långsiktiga kompetensförsörjningen, det långsiktiga excellensbehovet. Så att det var en presentation av det vi har gjort. Den rapporten togs emot på Näringsdepartementet. Får vi se hur det utvecklas vidare. Jag vet att det finns funderingar på hur man gör. Det vi gör det är att fortsätta och satsa på det strategiska innovationsprogrammet STRIM. Och också se hur det kan kopplas till ett till program som heter Processindustriell IT-automation, PIA. Som också jobbar väldigt mycket med den här branschens frågor där man också satsar mycket på forskning. Så det där var lite kort sammanfattning bara och så lämnar jag med den här bilden. Så. Vad kan ni göra idag för att tänka annorlunda om branschen? Tack Margareta. Vi har tid för en eller två frågor. Hej Margareta. Jag tänkte sätta en variant på den fråga jag ställde till Tobias. Om du är beskälad av tron att forskning och utveckling skapar en bra plattform för stärkt konkurrenskraft. Och vi är framgångsrika i samverkan, vi är framgångsrika i forskning. Varför blir det inte fler gruvor? Eller får vi bättre gruvor? Ja, och Per-Erik, du vet att jag inte är någon gruvexpert, så ska jag säga. Nej, men varför vi inte får fler? Jag har lånat Tobias svar, det är ju det jag själv alltid tänker. De kapitalinvesteringar som behövs, konjunkturkänsliga, cykliska, hela den. Däremot så tror jag att vi får betydligt bättre gruvor. Det tror jag verkligen på. Så att det, Tack Margareta. Och nu ska vi gå vidare med en paneldebatt. Och då vill jag välkomna våra två moderatorer, Per-Erik Lindvall och Sabine Meyer. Och så har vi också i paneldiskussionen Per Ahl, Charlotte Andersson, Katarina Persson och Mikael Ramström också. Så där medans panelen gör sig i ordning. Ska vi ta en skiftning där? Så får ni väl ha dem där som handmickar också kanske. Ja, använda dem som handmickar. Ja, då medan som surrar då, så tänkte jag då kan jag förbereda publiken lite grann. Per-Erik Lindvall heter jag, har jobbat i svensk gruvindustri och internationella projekt också i 36-37 år, som börjar känna sig som en liten fossil. Så jag är lite rädd för ett fossilfritt Sverige. Det gör ju att jag kom ju in lite i gruvindustrin på tidigt 80-tal. Och då vet ju alla som är på plats om att konjunktur är en viktig sak för gruvindustrin. Och det var ju en mental och ekonomisk uppförsbacke i 20 års tid då. Så att jag hyllade ju alltid det här längdåkaridealet att den bäst som är på lida är den som slutligen vinner. Sen får man ju vara glädjen att få vara med på 2000-talet och insikten kom att det faktiskt att metall bygger välstånd eller välståndsbyggande behöver metaller. Och kom till en helt annan insikt om gruvorna och gruvföretagens betydelse. Inte bara i den nationella och regionala ekonomin men också med på ett mer globalt perspektiv. Och det där har ju då varit väldigt synligt i de branscher som jag har varit inblandad i på senare år, i järnmansbranschen. Så att man har också då sett hur intresset för gruvfrågor varierar med cyklerna. När jag började på 80-talet då fanns det forskare som menade på att det här är en sunset industry och det är något som man inte behöver ha längre fram. Men med välståndsbyggande så kom en annan insikt.
Och nu står vi idag där vi, Tobias har berättat om att det finns de fysiska förutsättningarna och regelverket finns för en utvecklad svensk gruvindustri. Det finns forskning och spetskompetens och det finns företag som satsar på att stärka sin konkurrenskraft. Men likfullt så blir det inga nya gruvföretag nästa år. Och då kommer då naturligtvis frågan till, som jag hade tänkt min första fråga till panelen här. Som lyder enligt följande. Vill vi ha eller behöver vi en svensk gruva? Kan vi ha en växande gruvindustri? Eller kan vi ha gruvforskning utan gruvor? Maskintillverkning utan gruvor? Eller hur tänker vi oss det här? Varför när det har funnits en sån fantastisk konjunktursvängare under ett antal? Varför blir det inte fler gruvor? Ska vi börja? Per, du hade ju en väldigt optimistisk syn i Svemins strategianslag för några år sedan. Om här skulle det göras väldigt mycket nya gruvor. Ja, vi fick möjligheten att göra den här strategin samtidigt som vi rusade mot höjden och var väldigt optimistiska om hur vi skulle kunna utveckla branschen i Sverige. Och vi kan tyvärr konstatera att vi är väldigt cykliska och vi vet allihopa som är den realitet och den måste man förhålla sig till på ett bra sätt. Det vi däremot nog missbedömde lite var ju hur den här attraktiviteten, att vi trodde nog själva att den var större, att den var mer sända som en attraktiv region än vad sen har visat sig att det är. Och den här prospektering då som är ju en direkt förutsättning att vi överhuvudtaget ska ha någon gruvdrift i Sverige, den har ju varit på en alldeles för låg nivå för att vi egentligen ska lyckas vara ett bra gruvland, eller för att vi ska förbli ett bra gruvland i världen. Och precis som Erik säger att de här behovet av metaller, det kan vi ju konstatera att det är än högre idag än kanske när du var aktiv i och med att omställningen till ett klimatsmart energivärld, den kräver än mer metaller än vad du kanske trodde tidigare. Det intressanta är att det är precis de metaller som vi har i Sverige som är väldigt intressanta för den här elproduktionen. Så att det finns många skäl att vi ska ha en gruvnäring. Frågan är då varför inte vi har mera prospektering, om det får någon annan att prata. För Atlas Copco då, som jag representerar här, så är det jätteviktigt att ha gruvor i Sverige för att kunna testa och vidareutveckla våra produkter och tjänster. Och vi har som det är idag ungefär 80-85% av våran produktion av gruvmaskiner, gruvutrustning i Sverige, i Örebro. Och vi har mycket av våran tjänstutveckling också här i Sverige. Och det skulle inte vara möjligt utan att ha gruvor av världsklass. Sen kan man ju fråga sig hur många gruvor behöver vi då? Hur många gruvbolag behöver vi? Och det kanske räcker med två då, Boliden och LKAB faktiskt. De är lite olika och de har lite olika syn på hur saker och ting ska gå till. Och den ena har volym och stora processer medan den andra har lite mindre gruvor. Så att vi känner väl att det är väldigt bra som det är. Nu bygger det på att de finns för evigt, de här bolagen. Det kan man inte vara säker på givetvis. Så att närheten till Boliden och LKAB är jätteviktigt för oss som maskinutvecklare. Och så vill vi att det ska fortsätta vara givetvis. Ja, den här frågan om prospektering, det var ju en av våra huvudfrågor egentligen till tillväxtanalys när vi gav det här uppdraget från Näringsdepartementet. Vi såg ju att det var 75% av prospekteringsinvesteringarna var från Boliden och LKAB. Och det ser ju nu också den här metallsvackan som det är i prissvackan, så har ju inte den siffran blivit åt något annat håll. Och vi är ju väldigt medvetna om att det är ju långsiktighet som gäller. Så vi tittar ju lite grann också på hur vi kan skapa den långsiktigheten för branschen. Och där gäller ju tillståndsprocesserna ju en del av det. Och då går ju till uppdrag till tillväxtanalys när det gäller ledtiden för att titta på hur det ligger egentligen till
internationellt när det gäller ledtider. Och vi har ju mycket att göra, men vi såg ju också att ledtiderna i Sverige har ökat förstått för alla branscher. Så det här är ju inte bara någonting som har med gruv- och verksamheterna, utan vi måste titta mer generellt på ledtider i Sverige för att vi ska få till det här till framtidens prospektering. Men där ser vi också att vi försöker få in de här frågorna i den här smarta industrin, den strategin. Så där ligger ett antal uppdrag och antal olika satsningar nu för att titta på just de här frågorna. Jag vet inte om det kanske kan göra det lite mer attraktivt. Det finns också dimensioner, kanske inte kvantitet, kanske kvalitet i den här frågan. Men sen ser vi ju gruvnäringen i ett större perspektiv också. Och där ser vi ju gruvnäringen inte bara som de gruvproducerande utan Atlas Copco och Sandvik också. Och där ser vi att det är viktigt att vi kunna kanalisera ut det här som export. Och där tycker ju vi att vi har världens bästa, mest hållbara gruvteknikföretag. Och det är ju väldigt viktigt för oss att också lyfta från svensk sida. Ja, det är sist här. Var är ni med? Fast det. Så. För att kommentera lite kring det som har sagts tidigare också. Vi har potential i Sverige och vi är, har ju redan nu väldigt hållbar gruvnäring. Och jag tror att vi har väl potential att bli den absolut mest hållbara gruvnationen. Och om vi då skulle koppla till det som tillväxtanalys är. Det kanske inte är konkurrenskraftigt just idag, men det kan komma att bli extremt konkurrenskraftigt framöver. Så därför säger jag ja på den frågan. Vi behöver definitivt mer gruvor och jag tror att vi har möjlighet att få det också. Och väldigt hållbara gruvor. Här hade du en ytterligare kommentar. Jag tänkte kommentera det här med tillståndsprocessen lite mer då, eftersom det är nog en nyckel i det här sammanhanget. Vi har jobbat, man kan säga så här, det finns två saker som är väldigt viktiga. Det ena är forskning och innovationsfrågan, precis det som ni har pratat om, och där är vi himla duktiga. Jag tycker att vi är säkert världsledande på den delen, men den delen är inte lika duktiga på det här tillståndsfrågan, eller lyckas med dem på ett på dem på ett bra sätt. Flera stycken här inne vet att vi har drivit olika projekt runt de här frågorna och vi började 2011 och vi var med Per-Erik också och tittade på de här tillståndsfrågorna. Vi fick igenom ett antal saker, vi har resurser på, hos både länsstyrelser och hos domstolar. Vi fick en del förtydligande runt hur man, vi skulle tillämpa lagstiftning och så vidare. Men det som sen händer är att det kommer till nya regelverk och nya saker som gör det här allt mer komplicerat. Och det är svårt för företagen idag att få tillstånd. Och det som har hänt i Sverige nu, vi kan väl prata om gruvföretagen, men det är ju faktiskt så att det här gäller ju all industri idag egentligen. Och man kan väl säga att det är inom tre olika delar. Det ena är förutsägbarheten. Kommer vi att få, när kommer vi få ett tillstånd? Det här gör ju det väldigt svårt för investerare att tåla sig i landet. Den andra biten där är själva omfattningen av prövningen. Och man kan konstatera att det idag ställs otroligt höga krav som gör det att sökande företag får väldigt svårt att, man kan kalla det, bevisa att man verkligen kan klara av de krav som ställs. Och den tredje biten det är faktiskt en rättssäkerhetsfråga där idag delar av lagstiftningen kan användas som stoppers för olika projekt. Och tyvärr har vi länsstyrelser som har använt det högst aktivt för att sätta ett naturligt reservat precis över en fyndighet för att få stoppen på att det inte ska bli någon mineralverksamhet där. Så att det är en väldigt speciell speciellt område vi befinner oss i just nu runt tillstånd. Och, vi på Svemen just nu har igång ett stort projekt bara för att försöka reda alla de här olika frågorna och försöka plocka isär det här
och samtidigt förklara samhällsnytta. För det måste ju ändå vara det som på något sätt är vägledande för att vi ska ha den. Så vi dessutom har konstaterat att vi är skitaktiga på det. Så att vi håller på ett perspektiv på hur vi sysslar med det. Tack Per. Alltså, nu kastar vi in oss på ett ämnesområde som där hjärtat bankar lite extra för. Det är ju så här tror jag också att det är många som är för, om vi tar regeringens både föregående och även den här, uttrycker sig positivt för utvecklingen av svensk gruvindustri. Man satsar väldigt mycket på utbildning, man satsar på forskning. Men sen när det kommer till praktiken att man ska skapa dessa nya gruvor, så slår det som stopp i maskineriet. Och en sån här fundering som jag har haft, Katarina, som jag tänkte att du skulle få svar på. Alltså, i en tillståndsprocess så är det den sökande som ska ge förslag på vilka villkor som ska gälla för den tänkta framtida verksamheten. Och det där skickar man in till en domstol som sen ska avgöra, och när man bedömer att materialet är tillräckligt så kungör man ansökan. Alltså det finns ett punkt där man säger nu är materialet tillräckligt så kungör man. Sen kommer den här processen då som kan vara, som Per säger då, obegripligt lång och den är inte förutsägbar. Men det är intressant att tycka att staten då i den processen skickar in de som inte vill. Alltså, man skickar in Naturvårdsverket och man skickar in Länsstyrelsens miljövårdsenhet. Varför är det inte Tillväxtverket med? Varför är det inte SGU med om man tänker sig ett hållbarhetsperspektiv på det här? Att man ska nyttja, jag tror det var Margareta som sa på det här med vara resurseffektiv. Varför har man inte tillvara på att i tillståndsprocessen också de som har andra bevekelsegrunder för en etablering än de som inte vill? Det vet inte riktigt man kan svara på. Jag vet inte vad mer i Näringsdepartementet när den här lagstiftningen och de här fick just Naturvårdsverket att komma in och vara en överklagande myndighet. Men visst kan man fundera lite grann på just de här aspekterna och vad det har fått för effekt. Men jag tror det är en mycket större fråga än så. Det är nog bra att vi tar det överklagande system i Sverige. Men frågan är varför man överklagar och om det blir ett överklagande för att bara se någon form av rättspraxis. Om man inte kunde ta det i en annan ordning. Och det har kanske diskuterats lite grann. Jag vet inte om jag ska säga det. Ja, men nu finns det ju miljöbalken framförallt på miljö- och energidepartementet, inte på näringsdepartementet. Så jag kan väl tycka mycket där. Men jag tror att det finns en sådana här olika nya certifikationer, cirkulär och bioekonomi. Allt det här så har man tittat väldigt mycket på tillståndsprocessen. Man tittar på det här med olika samrådsformer. Så det här är ju någonting som man har sett som ett problem. Att vi måste hitta lämpliga vägar framåt för att lösa de här samhälleliga frågorna som det är. Och det gäller ju inte bara med sin primär utvinning, utan det här gäller ju också för att vi ska kunna få en sekundär utvinning på ett bra, miljömässigt hållbart sätt. Vi kan ju se idag att Boliden har problem med vissa restmaterial där de då, som många miljö, liksom, promotar miljöfrågor, att vi ska ha sekundär återvinning, men även där får vi miljöproblem. Så vi måste titta på de här aspekterna på ett väldigt, väldigt brett perspektiv. Och där är ju miljötillståndslagen och vatten. Det är ju lika för alla olika näringar. Så det är ju hela industrin man ska titta på. Man måste tillägga någonting. Förra regeringen tillsatte ju en utredning, miljömyndighetsutredning. Göran Ekström i spetsen som fick det uppdrag att titta hur jobbar de olika myndigheterna med de olika frågorna. Och hans utredning kom fram till att vi i Sverige verkligen slösar med resurser där myndigheter inte samverkar. Där man hellre tar en konsult som får lämna svar på en fråga istället för att man använder den interna experterna. Bara därför man tror sig få fel svar. Och han konstaterar ju det att det behövs en hel reformering av det svenska systemet om vi ska jobba effektivt och få ut mycket av skattepengarna. Så att jag tycker det finns skäl att faktiskt skramla fram den här rapporten igen. Nu är det mycket politik i det här, vem som sitter på miljödepartementet och sådär. Och den lades nu undan lite snabbt, som jag tyckte i varje fall, i det här just nu. Den borde nog plockas fram igen och tittas på den där utredningen.
Så, jag vill koppla lite till det Tobias och Margareta berättade för oss och hur ni ser på det. Nu har vi pratat rätt mycket kring det här med attraktivitet och vad vi kan bli bättre på. Men Margareta, hon ställde en fråga, vad kan vi göra idag för att tänka annorlunda utifrån de styrkeområden vi har? Vad ser ni? Vad kan vi tänka annorlunda? En svår fråga. Ja, jag skulle vilja säga att i sin stream, Charlottes program och alla vi andra som deltar också för den delen, där har vi börjat titta på okay, hur kan vi samverka med andra industrier och andra sippar. Och jag tror att den typen av samarbete kan generera nya sätt, nya tankar, nya idéer som vi sen bygger vidare på. Om man håller på i 3 år nu som vi har gjort och försökt att få det mesta ut av våra egna idéer, så kan det vara så att vi kan korsbefrukta en del här. Det tror jag kan ge mycket. Eller vad säger du själv? Men naturligtvis, det är det vi har sagt också, att det är ett område där vi liksom behöver gå framåt lite grann och där vi kan ha stor potential att för innovation då, att tillämpa saker som faktiskt finns på andra ställen in i våran bransch skulle ge oss väldigt mycket nya innovationer. Sen så tror jag ändå att vi också faktiskt måste och har väldigt stor möjlighet att gå framåt med även liksom vår egen teknik och systemutveckling som vi håller på med nu redan har bedrivit. Men jag ser ändå framåt att det finns stora möjligheter för oss där som gruvnation inom alla delar av vår värdekedja. Ett intressant exempel är ju det som Margareta nämnde förut, det här nya EU-projektet, Horizon-projektet som vi drar igång här förhoppningsvis i april. Där vi tar in innovation och ny teknik från telekombranschen in i gruvindustrin. Vi ska demonstrera hur man jobbar med 5G-teknik från Ericsson. Vi ska demonstrera hur man jobbar med processstyrningsteknik från ABB. Och allting tillsammans då i ett jättestort demonstrationsprojekt på 3 år och 160 miljoner kronor. Så det blir väldigt spännande att följa. En liten snabb kommentar. Sen så tror jag vi kanske måste ha lite tålamod, för jag ser att snart kommer det komma här. Nu har vi hållit på i innovationsprogrammet i 3 år och nu börjar liksom resultaten synas. Och det har ju varit samverkan mellan olika partners, alltså akademiska, industriföretag, vi har haft krav på det. Så nu börjar vi liksom se frukterna lite av det här. Så jag tror att det är nu det roliga kommer också. Ligger utgången i de här avsluten som Margareta också nämnde? Ja, implementering är ju alltid en speciell och komplex fråga, inte bara i våran bransch, skulle jag säga generellt en återkoppling mellan akademi och industri. Så det är inte en utmaning bara för oss. Jag skulle också vilja säga att det här med nytänkande, det kommer ju också från de ingående parterna i just från akademin och industrin. Om man nu tar Volvo som är med och kör ner i autonomt i Kristinebergsgruvan uppe i Boliden, så inte tänker de satsa pengarna på att det är en massa gruvfordon, utan de tittar ju på att köra mellan de två haven rakt över USA med autonoma fordon. Alltså man kan ha andra tankar med sig in i ett gruvprojekt, och tack vare det så blir det ett väldigt bra gruvprojekt. Så att jag menar, jag tror det är viktigt att få in väldigt många olika parter i det här, för att då kläcks det också helt nya tankar och nya möjligheter. Jag tror vi har ju vågat nu lite mer och bjuda in de här små, alltså SMEs och startups. Det är liksom, vi har vågat bjuda in lite mer och det finns ju jättemånga. När man väl liksom har event och aktiviteter för dem så kommer det. Det finns många, det finns jättemycket intressanta, nya, spännande idéer. Så att, ja,
Det tror jag är en framgångsväg också. Ja, jag böjde hålla med. Jag tror det är lite grann av anledningen till att vi inte får så mycket nya gruvor. Det är lite grann det Tobias var inne på. Vi har förhållandevis små fyndigheter i Sverige. De stora internationella drakarna kanske inte är så intresserade av att investera i Sverige i lite fyndighet. Men däremot har vi många. Och kan man ha tanken är riktigt ungefär som det Boliden gör i Västerbotten. Så att man har ett centralt placerat anrikningsverk och till den kör man in malm från olika satellitgruvor. Och då kanske det kan bli där med små och medelstora gruvföretag kanske kan bli framgången. Och jag är glad att få själv att jobba i styrelsen för ett litet guldföretag som vi snart hoppas ska vara i produktionen. Hur Bengt? så att det finns sådana idéer runt. Men då tror jag också lite grann att det här ska, det måste till snabbare och förutsägbara processer. Vi måste bli bättre på, tror jag faktiskt, att implementera. Vi hade avdelningssammanträde innan den här seminariet och då fanns det, visades en bild på den obefintliga korrelationen mellan insatser i FoU och utfall. och det var just förklaringen att det är med företag och företagande. Men just det var just det här problemet med att man inte avslutade och kanske som Margareta sa, inte tog tag i det där företagen började känna att nu är det viktiga fasen, det vill säga implementeringen. Där tappar man tempo och så vidare. Men sen har vi ju framgångsrika maskinleverantörer som Atlas Copco som tack vare sina samarbete med krävande kunder förmår att leverera högpresterande produkter till hela världsmarknaden. Nu tänkte vi också öppna möjligheten för publiken att få ställa frågor till de här små panelerna. Är det någon som känner pärnade? Hej, Per Storm, Copystone Resources. Tillsammans med Bengt, ställ upp Bengt. Det är vi som är Sveriges prospektering just nu vid sidan av Boliden och LKAB i stort sett, eller hur? Ja, nu får jag. Nu ska jag inte stå här och gnälla, för det kan man göra. För det finns många utmaningar när man är ett litet prospekteringsbolag. Det kanske hade varit klädsamt från regeringskansliet om man hade bidragit till att speeda upp processerna lite grann. Istället för att hjälpa till att dra ut dem längre tid genom att skicka ärenden som någon slags jojo mellan olika myndigheter. Så där kan man hålla synpunkter. Men det är inte vad jag tänkte fråga nu. Utan det är flera som har lyft fram det. Ska man få nya gruvor måste man prospektera. Och det bedrivs för lite prospektering i Sverige. Varför bedriver inte staten prospektering? Eller varför upphandlar inte staten prospektering? Jag hävdar att prospektering är innovation. Varför gör inte staten innovationsupphandling och prospektering? Slut. Intressant fråga. Katarina. Det var väl politiskt beslut man tog på 90-talet där. När man slutade med den statliga prospekteringen. Just för att man såg att det var så stort och riskfyllt och krävde så stora investeringar. Och det hade väl också att göra med hur man egentligen såg på gruvnäringen på den tiden. Skulle vi egentligen ha gruvnäring i Sverige eller skulle man lämpligen köpa den utomlands? Jag tror vi står där idag. Jag tror inte att det kommer bli någon statlig prospektering. Utan man kommer att förlita sig på att få investeringar från annat håll. Ja, det har ju mycket att göra med just riskkapital och vad man gör med Sveriges våra pengar. Okej, tack. Prospektering är ju grundforskning, va, tycker jag. Alltså, dubbelmärkt. Det var lite Göteborgs-trend. Men ja, det är kanske till Katarina eller till oss alla. Göran Bäckman heter jag. Och det är så här då, att ska man få gruvor som man prospekterar och så vidare. Det vet jag. Men jag är glad för en sak, men jag är inte riktigt glad. Det var inte bara vi som hade problem med gruvindustrin, utan det gäller vindkraftparker. Barna på Arlanda, det är inte bara den här industrin som har problem, utan det är ett allmänt systemfyrta eller systembrist i det svenska rättsväsendet. Man kan gå in och titta på regeringens hemsida, vilket vi gör nu. Och vi har ju på något sätt hållbarhet, det ligger i våra gener, det ligger ansvar på företagen att jobba med hållbarhet. Man säger ofta att uttala sig i regeringen att vi ska jobba med hållbarhet på olika sätt. Vem har ansvar för hållbarhet i regeringen? Det finns inte någon som har det man tittar på regeringens hemsida, utan det ligger väldigt utspritt här. Är det dags för att få en hållbarhetsminister som balanserar ekonomi och de sociala faktorerna på ett bättre sätt än vad som sker idag? Ja,
Ja, det kanske är det. Det är ju en väldigt politisk fråga. Men hållbarhetsfrågor är ju hela regeringens ansvar. Och det gäller ju att departementen ska samordna sig emellan. Och det görs. De här nya samverkansprogrammen till exempel är ju, de leds ofta från en enhet på ett departement, men i samverkansprogrammen så sitter ju flera personer med från olika departement. Och det här tycker jag fungerar faktiskt väldigt bra. Det är ju uppstartsfas när det gäller samverkansprogrammen, så får vi se vad det leder till. Men där, till exempel inom det här cirkulära och biobaserade ekonomipaketet, så är det väldigt god samarbete mellan näringsdepartementet och miljö- och energidepartementet. Och jag tror att det är väldigt viktigt att vi lyfter de här frågorna och gruvnäringsfrågor också på alla departement. För det är väldigt många som berörs. Och där har vi från näringsdepartementet också en väldigt viktig del att lyfta gruvfrågor och även informera på ett bra sätt. Så vi har väl alla en hemläxa där, men det är också väldigt bra om näringen lyfter de här frågorna till andra departement. För många gånger så kommer nog frågorna främst till oss, men miljö- och energidepartementet kanske också skulle vara den som får de här frågorna. Jag har svaret säkert, men jag var på ett frukostmöte med Ardalan Shekarabi och Isabella Lövin, och då sa Ardalan att jag har ansvar för koordination av hållbarhetsfrågorna inom regeringen, för det har statsministern sagt till mig. Och sen sa Isabella Lövin att jag har ansvar för de externa frågorna runt hållbarhet, alltså hur vi presenterade utåt. Så de var jättetydliga mot mig och berättade att de hade ansvar för det här. Sen sa de naturligtvis att alla departementen och näringen är jätteviktig. Och ja, utan näringen tror jag att vi skulle ligga illa till den här branschen överhuvudtaget, ska jag säga. Okej, då har vi nästa fråga. Frågan har ju ställts varför vi inte har fler gruvor. Jag tycker det är ett ganska enkelt svar på det. Det har ingenting med det här som ni har pratat om. Det är en ren politisk fråga. Det finns i Sverige partier och andra som inte vill ha gruvor. Så att jag menar, jag tror att det handlar väldigt mycket om att man, som Margareta sa, imagen. Det är, den här gruppen är alla eniga. Det gäller ju att prata med de som är oeniga. Va? Så jag skulle vilja höra vad ni säger om hur kan man liksom förbättra då och övertyga de som inte vill ha gruvorna, som nu är väldigt starka i den överenskommelse som Miljöpartiet gjorde med sossarna. Hur kan man övertyga dem att det behövs fler gruvor? Det är väl en förpär kanske som har det som den som dagliga uppgift att prata latin, det är lite. Faktiskt på just detta frukostmöte som vi var på, så pratar jag. Skälet att jag hade mötet var för att prata Agenda 2030, och det är ju just de 17 SDG:erna som FN har satt upp, de hållbarhetsmål som finns. Och jag tror att det är den vägen vi ska gå, därför att det vi kan visa upp och det vi har pratat om här tidigare, det är att vi har idag både en tradition att vara, men även spets framkant en hållbar gruvnäring. Och jag tror de här ministerna börjar fatta att det är på det sättet. Och dessutom finns det många av er här som hjälper till att förklara att det finns en jättestor samhällsnytta med gruvnäringen och för den framtida försörjningen inom EU, men också av de här smarta metallerna eller också vanliga metallerna, kallar man så, för behövs för en smart elproduktion. Så att, ja, jag har ändå känslan att det sakta börjar höjas en kunskap om att det här är en viktig näring faktiskt. Tack, Björn. Nu ska vi ta sista frågan om den på Björns ställe. Ja, Björn Spräng. Jag har egentligen ingen fråga. Jag har varit ordförande i LKAB i 14 år. Nu sitter jag på läktaren. Och jag tänkte på Margareta tala om image. Och det gäller hela basindustrin. I skogsindustrin har vi sådana här bombmörker och lavskriker. Och ett väldigt tryck och ifrågasättande på, ska man överhuvudtaget hålla på med det här egentligen? Om man hårdrar det. Om ni har läst Naturskyddsföreningens hemsidor, så ser man att det pågår en kampanj mot det naturliga sättet att förynga skog, nämligen trakthyggesbruket. Och jag är en gammal skogskarl. Gruvindustrin, det har vittnats om här, liksom de övriga basindustrierna, är själva en stor del av lösningen på klimatfrågorna och hållbarhetsfrågorna. Alltså alla de problem vi brottas med.
Samtidigt så har vi en förändring i världen och i samhället nu där man talar om alternative facts. Alltså ett ifrågasättande av fundamenten egentligen. Och så har vi just upplevt att Hans Rosling har gått ur tiden. En fantastisk pedagog. Och jag vill dra ihop det till. Vi skulle behöva någon, och vi måste ha det ansvaret i näringen, eller i näringarna, att gå fram på samma sätt som Hans Rosling och påverka opinioner. Det räcker inte med att man har det här interna samtalet eller möter politiker, utan vi måste nå ut till människor som förstår sammanhanget. För vi har något stort och fint att berätta. Vi har en väldigt bra berättelse. Men jag börjar bli lite för ålderstigen förut, så att jag hoppas andra gör det. Men jag fick passningen alltså till branschen. Ni måste gå ut på ett helt annat sätt och nå fram till människorna som är direkt beroende av att vi har en framgångsrik gruvindustri. Hur gör man det? Ja, jag delar din syn. Och ni är alla välkomna den 16 februari på Tekniska museets nya gruvutställning. Det är en permanent utställning som har funnits sedan 1932. Och jag tror man måste börja med de riktigt unga. Och det är 300 000 unga besökare på Tekniska museet varje år. Och jag tror man ska börja där. Så att, det är en invigning den 16 februari och allmänheten kommer sedan den 18 februari för att gå dit och titta på den. Och det är en modern teknik faktiskt. Det kommer att lite utgångar och sånt också naturligtvis. Men det är ett sätt. Jag måste tyvärr bryta här och jag vill också tacka. Det har varit en jätteintressant diskussion, livlig debatt här och många frågor om svensk gruvindustri. Tack för det och tack våra presentatörer, panel, ni som har deltagit i paneldebatten och moderatorerna. Tack.